Intervju med Liam Alder. Hur känns det här på glaciären? Det känns bra. Är det fint där uppe tycker du? Ja. Vad säger Victor då? Det ser bra ut här. Har ni det bra eller? Ja då. Är det inte jobbigt med för mycket sol tycker du? Jo, lite är det väl. Men... Trycker den på? Ja, man klarar sig i alla fall. Vad är det? Han är där uppe i solen. Är det Liam? Ja. Vad säger Emil då? Va? Vad säger du då? Jag har sett mig hit i kameran, jag har. Ja. Ja, jag tycker att det är kul. Du, Emil, har du träffat en tjej idag då? Va? Så har du träffat en tjej idag då? Ser du inga? Det är samma gamla vanliga. Samma gamla vanliga. Är det Moa, Molly och Emma och... Sigrid? Lisa. Och... Gruppen? Ja. Ah. Peter, hur går det för gruppen? De är otroliga framsteg. Ja, jag har sett det. Jag är så nöjda. Jag har sett det. Jag är så nöjd. Vad tror du Micke Jonsson tycker då? Jag är så imponerad. Härligt. Otroligt imponerad. Ja, men åker fröjten här bra. Det kan du rapportera sig kolla intyga. Ja, det är helt okej väder. Hur många att inse? Ja, då lägger han ut det där.